ska ni där hemma vara hit till ja, detta häftiga möte på förhand som brukar bli frejdigt. Jag smäller det direkt då. När IFK Vänersborg kliver upp på vänsterkanten, Landström till att se. Här finns det yta. Här finns det riktigt ordentligt yta. Nyberg går i backen, då ska det vara straff, säger jag. Och det är det också. Adam 1-0 då. Västerås. Visst är det så. Han sätter den säkert bakom Kyllönen som går åt rätt håll. Men Hagman har lämnat. Men han kommer här då. Skottet kommer inte alls riktigt, utan bollen här för Luukkonen. Och då är det 1-1. Juho Luukkonen får en välda. Ja, hur reagerar Västerås på det här? Kanske med 2-1 mål direkt. Ja, vad läckert han gör det. Martin Landström med sitt första mål den här säsongen. Luukkonen som första, han brukar skjuta tidigt. Istället Emil Wiklund och det är 2-2. 2-2 i Arena Vänersborg. Ja, nytt läge. Nytt läge Larsson. Och då är det 3-2 Vänersborg. Filip Larsson med sitt första elitseriemål. Spelade ett par matcher i elitserien med Gripen i fjol. Här ser vi läge för 3-3. Vilken träff. Han får på Emil Julén och då är det kvitterat i Arena Vänersborg. Ska man utnyttja den här hörnan då? Från vänster kommer den. Skottet kommer långt bak denna gång. Returen då, det är jätteläge. Oj, vill igen ta den där. Och det är upp ett mål här på bortre. Bollen på mål, in i mål. Det är till slut Martin Landström som är där och petar in ledningsmålet för Västerås. Som det ser. Bra fart på Nyberg. De här lägena gillar han. Glider in i offensiv straffområde. Nyberg åker slalom. Nyberg med ett drömmål! Tobias Nyberg bjuder på Steven C-klass efter 54 minuters spel och det är 5-3 för Västerås. Ja, inget frislag. Skottet utifrån är bra och då är det 4-5. Vilken praktträff! Han får på där Filip Larsson som har en otrolig bollträff. Sjätte hörnan i matchen kommer här i den 64 matchminuten. Skottet centralt, Wiklund och det är 5-5. Emil Wiklund där, 2-målsskytt. 6-5 Västerås. Och det är... han bränner här. Han prickar inte ens mål. Wilén. Hur långt kommer han? Han kommer långt. Pontus Wilén. Pontus Wilén och bollen till 6-5. Vem är nu första skytt? Han brukar alltid skjuta en hörna. Han åker inåt i banan i alla fall. Men det är andra skytt och det är tredje målet i matchen. Och det är tredje hörnmålet ifrån Emil Wiklund. Som kvitterar till 6-6. Ja, han är inte... Adam Jokinen kommer sätta pipan i munnen här nu. Och blåsa av den här matchen. Det gör han i detta nu. Och hemmasupportrarna jublar ju som att det vore en seger man han har tagit. Här i Arete vore en seger Alexander Majborn. För det känns väl nästan som det var efter 6-6 hemma mot Västerås. Ja, men alltså det är ju en seger för oss där vi visar vilka vi ska vara. Jag pratar om det, vi tävlar mot oss själva i, ja, men vilken energi vi skickar till publiken och att det är det viktiga. Och sen att vi, ja, det är klart att vi är 6-6 mot VSK här, det hade vi väl inte räknat med sådär. Men det är fantastiskt att se grabbarna och den inställningen de går in med idag. Det är, man blir varm i hjärtat. Ja, prata just om den här energinivån då. Hur mycket energi seger är det och hur mycket skicklighet är det så att säga, om du förstår mig rätt? Att det har ju otrolig energi. Nej, men det är klart. Det är energi som vi spelar på. Det är energi vi vill ha liksom. Det är det vi tycker är viktigt i sporten bandy. Det är det som vi är här för att underhålla. Vi är här för att publiken ska ha lite kul på veckodagarna eller helgerna, och då måste vi bidra till det liksom. Det är vår uppgift. Så,
Sen är de skickliga också. Menar, vi har ju spelare som gör fantastiska prestationer hela tiden, så de är också bra. Sen möter vi kanske ett av världens bästa lag, eller det gör vi ju. Så det, nej, det var coolt att få mäta sig med dem idag. Är det speltekniska då? Vad är det du är nöjd med? Nej, men jag är nöjd med speltekniskt. Alltså, som sagt, återigen, det jag vill trycka på, det är inte så mycket speltekniskt egentligen, som är, utan det är inställningen. Mm. Det är signalerna vi skickar, det är hur vi kliver in i närkamper, hur vi tar jobbet. Det får gå före just nu. Där vi är i vår process, liksom. Vi är början av någonting, och då är det första grundpelaren. Liksom. Och så Emil Wiklund tillbaka i lite sammanhang också och gör tre mål direkt här. Hur har hans resa varit, känner du, från ditt håll? Ja, men jag är bara så oerhört glad för Emils skull att han kan vara på isen och få spela liksom, efter det året som han hade förra med de skadorna. Ja, men att kunna få spela bandy och sen att han smäller in tre hörnorna gör kanske. Så han, det verkar inte ha tappat det i alla fall. Så, nej, det var helt fantastiskt och jag är glad för människan Emil framförallt. Njut av den här poängen, Alexander, så kämpar vi på tills nästa vecka. Det gör vi, det gör vi. Det är bra. Tack.